Har du blivit roasted av Emil Hanshus igen? Den där jäkeln. Så här, först och främst, varför har han en fingerborg på huvudet? Ey, snacka inte skit om mina mössor! De är skitsnygga ju! Ouch! Lyssna, så är det. Ända sedan Emil Hanshus roastat mig på hans YouTube och kids på mitt jobb kommit fram till mig och sagt: haha, du har blivit roastad av Emil Hanshus. Det var på allvar en unge som kom fram till mig på gatan och sa: ja, men det är ju han sophögen. Sophögen? Vadå sophögen? Det där är inte kul att höra. Men vi får höra vad Emil har mer att säga. Kommer du upp hit någon gång, Burek, då är det dit du ska. Du kommer gilla det. Okej, okej, trevlig ton. Det gillar man att höra. Och jag ska till Norrbotten till sommaren. Detsamma, Burek. Jag har absolut inget emot dig personligen heller. Jag vet hur det ligger till. Jag vet att ni ungdomar helst skulle vilja se att vi fortsätter trasha varandra och såga varandra på nätet. Men ni får aldrig glömma en sak. 99% av saker ni ser på nätet är ju inte på allvar. Det är inte på riktigt. Det är inte verklighet. Ja, det är kul att trasha ibland med glimt i ögat. Men man ska aldrig ta det för långt och bli personlig.